vi måste höja skatterna för vår gemensamma välfärd. Inga jävla invandrare får komma in. Svasa! Ankdammen! Hej och välkomna till Ankdammen med... Ja, jag vet inte. Niklas. Och jag! Okej, vi tar den. Vi inte tar den. Nej, men... Jag tycker vi tar den här. Oklippt. Okej. Ja. Så idag ska vi prata om nackdvätterstaten och anarkokapitalism. Skillnaden, konflikten mellan de båda. Och Carl, du får ta och du får ta och börja prata. Och beskriva läget. Ja. Så inom libertarianismen, som är den politiska ideologi som vi tycker om, så finns det stort sett två olika läger. Vi har oss, vi har anarkokapitalisterna, eller ankorna. Och vi har minarkisterna, eller minkarna. Eller de som förespråkar en nattverkarstat. Och jag ska säga, mellan de här två lägren så finns det ett antal diskussioner som vi är oöverens om. Och en av de sakerna som vi tänkte ta upp här nu, det är ju så att säga, är nattverkarstaten, är den rättfärdigad? Finns det, och vad är nattverkarstaten, så kanske vi ska ta upp först då. Ja, nattverkarstaten är en stat som bara håller på med polis, domstol och militär. Och det är en monopol på lagstiftning och brottsbekämpning, eller inte, av vedergällningsvåld. Det är den som, och egentligen så här att säga, nattverkarstaten behöver ju inte vara den som utför de här sakerna. Nej. Enligt så att säga, vad ska jag säga, minarkistisk logik, så kan ju staten lägga det på entreprenad. Just det. Det vi ändå behöver göra är att den bestämmer vad som ska göras och vad lagen är och så vidare. Så i, vad ska man säga, essensen av nattverkarstaten, det är ungefär att det är den absoluta domaren. Det är den högsta domstolen i samhället. Den som när någon måste bestämma, är det här rätt eller fel, är den här tolkningen av vad någon gjort rätt eller fel, då kommer det alltid finnas någon monopolist som står där och slutar och säger, det här är rätt, det här är fel. Ja. Och den personens ord är lag. Eller deras. Ja. Ja. Och ska vi gå vidare med anarkist då? Just. Det finns ingen sån högsta instans. Nej. Är väl essensen av anarkism då. Ja, och att vi står för ett, vi ankor, vi står för ett polycentriskt samhälle. Eller, till skillnad från det monocentriska. Ja. Det monocentriska, det är att när det finns bara en organisation som har den här högsta beslutande rollen över någon enskild konflikt. Medan vi menar att för varje enskild konflikt så kan det finnas ett mängd olika organisationer som beslutar om vad som är rätt i de olika konflikterna, som att du och jag... Om vi har en konflikt kan vi vända oss till en multitud av olika organisationer och för att... Ja. Och de konkurrerar med varandra om vem det är som ska kunna ta upp det här fallet till en domstol. Konkurrerar i hur rättvist de bedömer, hur snabba de är och så vidare och så vidare. Kostnad också. Ja. Så att man till slut så kommer även så att det blir billigare och billigare. Mm. Som på alla andra marknader. Ja, men vad är då vårt problem med nattväktarstaten? Att en nattväktarstat som upprätthåller negativa rättigheter. Mm. Vi gillar ju också negativa rättigheter. Ja. Vad är egentligen det som vi har problem med? Mm. Vad är det som... Var någonstans gör den sitt första misstag? Ja. Och det är ju att den upprätthåller ett monopol. Mm. Och i och med att de gör det, så säger de till alla andra i samhället att okej, det är bara vi som har rätt att avgöra ifall någon har begått ett brott eller inte. Och då säger man att okej, men vi är ju libertarianer, vi står ju för att alla ska ha lika rättigheter och att rättigheter är universella. Mm. Jag har inte rätt att göra någonting som du inte har rätt att göra. Alltså i det generella. Mm. Och då är frågan, när staten säger detta, då säger de ju alltså, bara att de säger, nej, men det här, vi är de enda som får göra detta. Men
om staten enligt nattväktarstaten ska ju bara ha de rättigheter som individerna har. Ja. Så det blir och det ju... säger ju även mina kister att staten får inte göra någonting som inte nej. Folket får göra. Men då blir det ju en motsägelse här att staten gör någonting som vanliga individer inte får göra. Ja. Så då innebär det ju att de kränker någons rättighet. Och dens rättighet de kränker är individens rätt, eller någon individs rätt att få döma i en tvist utan att staten måste godkänna dem på något sätt. Ja, till exempel ifall en statlig domare startar eget och säger att jag kan döma i den här konflikten med mitt Lars-Åkes domstol och dömer enligt lagboken precis som han skulle gjort på sitt statliga jobb men är lite billigare eller snabbare, ja. Vad som helst. Det skulle nattväktarstaten kan göra två olika grejer. Antingen acceptera att Lars-Åke håller på med det här och då finns det plötsligt två stycken instanser. Det finns ingen högsta instans längre om de accepterar att han finns till eller så slår de ner honom, stänger ner honom. Men vad har han gjort? Vilka negativa rättigheter har han kränkt? Och om nu nattväktarstaten enbart ska skydda negativa rättigheter och inte kränka dem själv, så kan inte jag se vad han gör. Ju samma sak som han gjorde på sitt statliga jobb. Så det är ungefär som att om man väl har nattväktarstaten och någon så att säga börjar konkurrera mot dem som inte kränker negativa rättigheter, just det. Så kommer staten då ha två val. Antingen så godkänner de det och då har vi ingen stat längre, för då finns det konkurrerande domstolar. Eller så arresterar de honom för att han brutit mot statens monopol. Och då har de kränkt någons rättigheter. Ja. Så att ha monopol på lagstiftning och dömande och att inte kränka negativa rättigheter går inte ihop. Och där det finns ju minkar som säger att ja men det är så här att de kränker, men det är på grund av rättssäkerhet eller andra argument som de argumenterar för att alternativet för att, alltså, de menar att alternativet till nattväktarstaten, det är ju anarkokapitalism eller någon form av anarki. Men de menar att nej, men det skulle nog inte fungera så väl med anarki, eller jag är inte speciellt säker på att anarki skulle fungera. Jag har för lite kunskap om det. Därför så står jag för någonting som jag har lite kunskap om, nämligen att staten har fungerat i ett hundratal år. Ja, innan de byts ut, eller vad ska jag säga. Ja. Staten som sådan har ju funnits länge. Ja, det Sovjet följer ju. Så, ja, efter 70 år. Ja, men alltså staten som institution har ju funnits kvar. Men då har vi några argument här, några vanliga argument. Det är rättssäkerhetsargumentet, att om man har en monopolist så vet man vad man får. Eller ja. Nej, det är inte riktigt det som är argumentet. Jag tänker mig att det här är vad jag kategoriserar som ett perfekt argument. Alltså att när minarkisterna säger att vi måste ha staten för att verkligen vara säkra på att inga rättigheter kränks, då är det som att de målar upp nattväktarstaten som om att den verkligen är perfekt, eller att den är väldigt, väldigt, så otroligt jättebra, att när den dömer så är det bästa vi som människor skulle kunna tänka oss döma till. Alltså att vi är ju inte perfekta, har ju ingen perfekt kunskap, och när någon kommer till en tvist så har vi ju två olika historier om vad som har hänt. Men de menar att nattväktarstaten är den bästa organisationen för att kunna få fram om sanningen, om vad är det som, alltså i en tvist, vem har begått brott och hur ska man straffa den personen. Och då menar de att alternativet till det är ju uppenbarligen ett sämre alternativ. Eftersom den är perfekt. Ja, eller kanske inte perfekt, men alltså att nattväktarstaten är den som, den dömer bäst. Så att, alltså att erkänna att, nej, men, att ha flera organisationer som kan tävla mot varandra på ett sätt på marknaden för att så här, komma fram till... Ja,
det skulle vara som att det skulle som att nej men hallå, vi kan ju ha det perfekt, eller vi kan ha det som är bäst. Och då är det liksom att alternativet, alltså om man verkligen erkänner det, så är det ju inte något, då är det inget, då är det inte anarkokapitalism ett bra alternativ, eftersom man har utgått från att. Men det märkliga är ju att staten skulle veta bäst i det här året, men de säger samtidigt att staten inte vet något, kan inte veta någonting om någon annan bransch liksom. Om staten nu är überbra på att veta det här, varför skulle inte kunna ha hand om matproduktion då? Ja, för att och det här är ju också en mycket känsligare fråga. Alltså det är ju mycket mer som står på spel när det gäller alltså rättvisa. Men och man har då den här bilden av staten som, alltså att staten i de flesta fall är ganska dålig. Alla utom en. Ja. Och det är den viktigaste delen. Ja. Då får man säga, varför, hur blir det på det här sättet egentligen? Ja. Är det snarare så att om man tycker att staten är eller kan vara jättebra på lagstiftning, varför då är det mer så här, om det skulle kunna göra fler, det är inte, varför inte utnyttja sin awesome power på det här eller det här eller det här? Ja, eftersom den måste ju ha kompetens för att kunna göra detta. För den måste ju vara, alltså det här argumentet bygger ju på att staten är bättre än privata aktörer. Ja, och då blir det ännu konstigare ifall man accepterar då, ja men det är klart att ändå staten inte kommer döma helt perfekt och så vidare och så vidare. Men då är det ju konstigt att de samtidigt vill slå ner konkurrenter som mycket väl kan vara bättre. Ja, och då är frågan, hur kan de som, alltså hur kan en minarkist veta ifall en konkurrent är bättre eller sämre? Hur kan, om de bara vet så här att alltså de flesta av oss är inte så här juridiska experter, och vad man hör är att ja, vi har en privat domstol som säger si, och vi har en statlig domstol som säger så. Varför liksom bara på förhand säga att ja, den statliga domstolen har rätt? Det är ju ja. Och ge dem rätten att upprätthålla sina lagar eller, att slå ner de andra. Ja. Det är ju att utgå från att då är det ungefär som att det finns en princip. Man utgår från att staten har rätt per default liksom. Ja, har bäst kunskap per default ungefär.